Vi är ute vid Jovarpe på Helsingöjen. Och bredvid mig har jag Ingmar Semskar. Fiskar sa han, hur många år? Ja, nu var jag med redan i början av skolan en gång. Men jag kan inte säga vad jag fiskat om. Men det var ju mig då och han har små fiskat. Ja, no, eller så allihopa började precis som pojkan tiden. Ja, säkert. Jag var ju på egen annan gång ungefär. Mellan 10 och 15 år. Jag hade inbörjat väl mina spittor och så. Ja. Lakaspittorna och jäspittorna. Och... Men det här februari så är ju nu onaturligt järg i trakten. För att det är ju nu 250 år så han börjat ta upp väder i Sverige. Och den tittarna fler i februari månad som har varit på ett sätt som är ännu. Så om hon klokar skulle vara så går inte till sig på förhand. Det ska komma inte och kan till februari månad som jag har kommit här i år. Det är nog nästan omöjligt. Jag var ung då, vet du, som min syster och jag brukade ta var sin ko och så får vi ner till sjön där en par kilometer och vakta korna där hela dagen. Jaha. Det var mitt barndomsminne som jag kommer ihåg då vi hade bra där, vi hade mat med och mjölk och kor så vi hade värt mjölk. Och. Ja. Om man jagar räv då får man nog bjud till och det här och ändå var det inte så mycket och inte behöva vara rädd eller liksom skutarna för mycket för lepprente och så jag tycker bra om det och så tycker jag om det för att man jag, i och med att jag har med kamrater i olika föreningar olika kommuner och man har fått så mycket goda vänner som Det var samma höst som vi tog från vi talade för Kodros visa ut hit till Storträsse och ner till Lindorna i så hade vi 19 älgar på första drevet. Det är ju bara kanske några kilometer långt. Ja. Hade vi 19 på det. Jag minns jag frågade utav alla Nynäs, han var ju viseledare. Han var nere vid träsklidiga och frågade om en radio. Jag tror det är läge så sa jag vet inte. Det är bara fötre halvstans i luften. Ja, så. I näver spelade jag länge tio. Det var det som började brinna. Och så de koralgasen så öppnade jag luckor i och så tog jag till så det var drag i. Så inte var det lagt på fläkten strax så då hade jag inte kommit någonstans. Ja. Kunna, jag brukar många gånger vara inne och dricka kaffe och då var det sen varmt och rej och lag. Det vet jag normalt är ljusa, men... Så var det så... Fick vi dömde sprackastickorna, sa han. Ja, jo. Det var då annars bra till det. Som tog det larm, spracka... Ja. Så fick lägga i och fäx då på tog man så. Ja. Var det en lukot att det prut och men vi var färdig i gasen. Ja. Man såg på färg och lade på gas. Det på det som kom ut av det. Så han var varm med i fallet. Men nu startar vi. Ja. Men det var mycket annat. Det var bara att släppa vatten i bin varje kväll och morgonen steg upp och började värma vatten och lägga kylan. Mä kerta yrittin, mitä minä kävin pelkäämään, että jos minun lyön pään siihen. Niin. Sitten tulin tähän pohjokkaan. Tästä tuli maihin sitten. Siinä varmaan säikätti pahan kerran. Joo, kyllä se vähän tuntui. Mutta sitä minä imettän, kun vene kun tuli ympäri, se tuli minun päälle. Minä viskasin aerot pois soutuvinelle, minä olin. Minä jäin veneen alle siellä, niin se oli ihan niin kuin tyynässä ja veessä, se ilma jäi sinne alle. Jag minns till exempel när jag första gången stod i predikstolen. Tycker du jag ska läsa här innantill? Ja, du kan nog ta. Det visar väl lite också hur Gud har haft sitt finger med i spelet också. Ja, man kan säga det och uppleva hur Gud har lett. Mm. Och det är större och mindre sammanhang. Och det här är från ett kapitel som heter Den ringa begynnelsen. Jag minns så väl när jag första gången stod i predikstolen. Så han har varit kivpensionär att det som måste ha någonting till göra. Inte vet jag, blommorna är grann till skola. Jag är alltid för intresserad av blommorna. Det mer och mindre, men han tar väl tid förut av det. Arbetet och det. Lite, en lilla bänka jag har, men den växer ut mig hela tiden. Ja.
Jag ska gratulera dig nu på 100-årsdag. Ska du ha? Ja, tack ska du ha. Ja. Hur gammal är du? Va? Hur gammal är du? 83. 83? Ja. Ja, nu är du tusen gammal. Ja, inte jag så ung mer. Va? Inte jag så ung mer. Nej, Ellen. Ellen Alena, visst. Nej, Anni. Anni, ja. Ja. Det var Anni. Ja. Ja. Nå, no, hur går det? Det hände så att jag minns att det regnade en dag. Det var kanske en par veckor före egentligen skolstarten. Så ringde telefonen hemma och pappa svarade. Och jag hörde, jag satt långt därifrån, jag hörde Einars röst som var myndig och sa: om er son skulle komma till skolan idag när det regnar så jag inte kan vara på mitt bygge. Det betydde att han byggde sitt egna hemshus vid Gärtrot. Och det var två veckor för egentlig skolstart som vi då startade. Liksom. Som helt kan ju måla. Så. Är du säker på det? Jag är helt övertygad om det. Om man ser på barn som hur säkra de är när de använder pappret. Men så kommer någonting som hindrar oss. Det där omdöme. Vi tror att vi gör bort oss om inte vi är skickliga. Och så är det ju inte. Utan om vi bara vinner självförtroende så vågar vi nog uttrycka oss. Det är en självförtroende sak som gör att vi kan stiga över det där omdöme som hindrar oss att uttrycka oss. Vi har inte ännu avgjort om vi ska våga se på det hela. Det här, jag hoppas nu att de har lagt tillräckligt mycket barlast där på botten så att jag är inte rädd för att den ska flyta, men jag undrar på vilken sida den flyter. Det är mitt bekymmer. Det här, Lars har ju haft 125 års jubileum och där har ni varit med. Nu är ni med här. Hinner ni ha någon fritid alls? Det får frun prata. Ja, in i veckorna så har vi riktigt skönt ute där på Hästhusgatan. Era sommar ska vi säga Larsmo för att tiden då medger att du är mera det här på kärristogon och än vad du har varit under din aktiva tid. Men jag tror att vi delar på som vi alltid har gjort att man bor på sin torva i Pedersöre i Sandsund och kommer att utöka sommarvistelsen i Larsmo. Hur trivs din fru Britta i Larsmo? Tack, riktigt bra. Oppo sinne, mit järta återfin. Med lugnet i mitt sinne, och tåren i min blick. Det var för Asmo det.